Det känns ju lite tråkigt, men jag har funderat på det här ett tag och, vet du, fokusen finns inte och motivationen finns inte. Kroppen svarar inte riktigt på träningen som den ska och ja, jag har inte det riktigt som krävs för att tävla. Och ska man tävla så måste man vara 100% fokuserad och motiverad, för ja, annars är det farligt liksom, att gå in i en ring eller en bur om man inte är där mentalt liksom. Så att jag har kommit fram till det här beslutet och jag är stolt över min karriär. Jag har hållit på i 25 år och tävlat i thai-boxing och kickboxing och MMA också nu på sista åren då. Vad skulle du säga är den bästa höjdpunkten här i karriären? Det bästa absolut är minnen som jag själv känner som jag är stoltast över faktiskt. Det var 96 när jag vann amatör-VM. Ja, jag vann i 81 och min kompis Larry Lindvall vann i viktklassen ovanför. Och vi hade varit och tränat tillsammans i 4 månader i Thailand. Året innan, 95, så tog jag silver och kände att jag var revanschsugen och hade förberett mig under ett år. Och så vann jag, så det är det absolut största minnet jag har och bästa inom fighting. Ta med dig minnena här nu, men vad händer i framtiden? Vad går du vidare med? Nej, men nu har jag tagit beslutet att det är dags att lägga av och lägga fokus på familjen och sådär, ta hand om min son. Och jag kommer även jobba med träning liksom. Jag kommer finnas kvar inom kampsportsvärlden.